Olssonens fel. Så jävla tid att komma in. Jävligt lång tid. Struligt. Regnigt. Banden hittills så. Banden hittills. Ja, Anthrax var väl bra. Om man gillar Anthrax var det säkert jättebra. Jag tyckte det var... Vad bra. Vad hände resten av dagen då? Alice Cooper. Maiden. Motley Crue. Kolla lite Hammerfall gjorde jag. Det var det. Om man gillar Hammerfall, då är det säkert helt fint. Ja, det är det. Vad tror du blir höjdpunkten då? Nej, det är det. Nu är vi bara ställa sig på scen. Så blir det ju succé. Finns det laget 60 000 pers bara stå där. Finns det någon låt du tycker att Maiden inte ska lira? Va? Finns det någon låt du tycker att Maiden absolut inte ska lira? Jag har inte varit jättehigh. Jag har aldrig tyckt Running Free är den bästa låten. Nej, då kommer du få det jobbigt idag. Ja, jag vet det. Till och med när jag köpte Maiden Japan och den var live version. Det här ska jag lyssna på. Tråkig låt. Jättedåligt. Men... allt annat, jag tycker de lirar gärna mycket nytt faktiskt för min del, för jag vill gärna höra nya låtar. Jag såg det här gigget och de körde hela förra skivan rakt igenom. Trodde jag skulle vara skituttråkad, men jag tycker det var bra. Så ingenting mot nytt. För att de andra låtarna kan man ju liksom. Jag behöver inte höra dem längre. Fast de får gärna köra dem. Får jag höra en scream på min sångesfär då? Scream på min sångesfär! Vad god det är!